Ja, eh, denna gången vi ska prata om vinkel. Vi tar, vi tar det sen, uh, Sherif. Okej, okay. okay. vinkel då. Om det här är uh, uh, ett varv. Ett varv heter det. Um, but, uh, hur många grader är det? 360, jättebra. Okej, okay. om vi har hälften, den heter rak vinkel. Ett ord ska det vara, rak vinkel. Och hur många grader är det? 180 grader. Eller man kan kalla den också som halvvarv. Nej, varv, vi pratar om varvet nu. Ja. Eh, cirka, det, det betyder inte bara någonting att göra med cirkel när det handlar om, det kan hända om, om grader. jag kommer att prata om det sen, senare. Okay. Eh, det finns också som heter den här. Och det finns också som kallas som den här. Den här är, om vi kallar den för V-vinkel, vi, det är mellan 90 grader och 180 grader. Vet ni vad den heter? Vad sa du? Vad heter den här vinkeln? Den heter Trodig vinkel. Om det är exakt 90 grader, den heter Rätt vinkel. Rätt vinkel, inte rätt. Rätt vinkel. Men om det är mellan, mellan 0 och 90, om det här är vår vy. Vi. Vår vinkel är mellan 0 och 90, vad heter den? Är det någon som kan? Den heter spetsig vinkel. Ja Så om det är uh, mer än 90 men mindre än 180 så heter den trubbig. rätt vinkel är det exakt uh, 90, men om det är mellan 0 och 90, det heter den spetsig vinkel. Frågor hittills? Nej. Så om jag har en en rak, vinkel, så här. en rak vinkel, alltså 180, och delar jag den i två. Den här är min X och den är min Y. Vad blir det X plus Y då? 180, jättebra. Den här X och Y är sidovinklar. Okay. Ni måste ni kunna dessa, allting som jag skriver. Eh, x och y är sidvinklar. Och summan av x och y är ju 180. Frågor ut till. Okej, okay. om jag har två linjer så Okay. Den här, och den här linjen är x, och jag säger vi a och b. Den här a är lika med b, de är lika. De heter vertikal. Vinklar. Och sen om vi kallar den här x och i, Så x är lika med i, De bägge två kallas vi för de bägge två kallas vi för Vertikal vinklar. Men vad är i och nu då? Vad är i och b?

sidovinklar. Så, so, I och B, om ni ser den, ser ni det? Det är 180 grader. Fattar ni? Okej, okay, Linda vill att jag ska ansluta henne.

Sidovinklar A och I om ni, om ni ser den, A och I de, de är också sidovinklar därför att det är 180 också. Och sen om ni ser A och X, är också sidovinklar därför att de är också 180. Och det nästa är X och V är också sidvinklar. Allihopa är 180 grader. Frågor hittills? Så Till exempel, jag säger så här, jag har en sån, och den här är 50.

Vad är x och 50, de är 130, jättebra. Så x är 130, varför det? Därför x plus 50 är lika med 180 grader. Den här är 180, tillsammans. De är sidovinklar. Okej, så vi är minus 50 till båda led ser vi x är 130 grader. Okay. Om den här är res, uh, 39, vad blir det den där då? Kallar den för v, vad är v? Hm, mm. VR lika dak lika stora dar trate grader. Dom er vertical wingler, patah nih. Dom er vertical wingler. Tengpo Sachsen. Saxen där du håller och den där du ska klippa, du kan inte klippa om de är inte likadana. Det är den som är som en sax. Tänk på den som en sax. Här håller du saxen och där är eh, bladet. Då. Så det måste vara likadana. Okej, okay, om jag kallar en gång till.

Mm. 141, jättebra därför att W plus 39 är lika med, Linda? Vad blir det? 180, det är en rak vinkel. Och W och 39 är sidovinklar. Okay, så so Minus 39 till båda, minus 39 till båda, så har vi W är lika med 141 grader. Frågor hittills? Aha, vad? Jag hörde inte kanske, vad sa du? En gång till. Ah, vi, vi, äh, finns det i boken den som finns på Vklass? Okay. Jag ska berätta sen, den senare. Okay. Nej eh. Den här är den är B, men du har den äh, du har inte den boken. Edarfaretio har lada tut dan i class, so at nikan nikan uh, felyame and do. Okay, <hesitation> uh, ladanier dan har from V class. Bro yowana, ok, frog or heat tails. Mer example alert laranier edan. Mm, okay. Okay, but blur the X though. Pertinio. Okay, therefore at X plus 138 alikamad, 180 grad, dardom RC the, the So harvi minus 138 dar, minus 138, sarvi so X alikamad, like, 180 eh for sa year samdasa for tin okay for a store ro B A är 35 grader, jättebra. De är lika stora. Och hur stor är B? 145, jättebra. Därför att vi har B plus 35 är lika med 180 grader. Minus 35 minus 35. Där B är lika med 145 grader. Frågor hittills? Ja. Om jag skulle förklara igen då, jag sa innan att A och B, A, den här A där, och B, de är vertikalvinklar, de är likadana, lika stora. Och även X och Y, den där, är lika stora därför de är också vertikalvinklar. Okej, okay? de är lika stora därför att de är vertikalvinklar. Jag brukar säga som saxen, det här håller du saxen här, här.

Det nästa är ju vinkelsumma. Så. So, vinkelsumma till exempel, men vi ska titta först på triangel. So, till exempel triangel nu no då. Jag har en triangel här. Så. So, det här är vinkel A. Oh, oh, oh enkel B och sen vinkel C. Så här är beteckningen för vinkel, antingen man säger så, eller fel. Inte så. Det ska vara rakt där och sen så. Antingen så eller så. så om ni ser dessa, då pratar man om vinklar. Okay, om vi, vi pratar om vinkelsumma nu av en tri triangel eller trekantig är vinkel A plus vinkel B plus vinkel C är lika med 180 grader. Alla fattar? Okay. Så det spelar ingen roll hur den ser ut. Okay. Den kan se ut så här. Det här är A, det här är B, det här är C. Så är det fortfarande 180 grader. Alla fattar? Yes. Så so, till exempel, jag har den här triangeln. Då. Den här är 31, den här är 45 grader. Och det här är A, säger jag. Hur stor är A? Mm -hmm. Sorry <laughs> Okay, so the best sa air at ni Kan Arvenda ay kuhun sa ni Harlert ay ay 3. So, we are plus 38 plus 45 alikamad undra otte grader. Alafatar. Okay. Okay. Mm. Minus 76 där, minus 76, därför att den här blir 76, så blir det bara a är lika med 104 grader. Alla fattar. Okej. Okay. Eh. Till exempel den här är x, den här är 2x, och det här är Pemex. Okej, okay, så säger jag hur stora är er vinklarna? Hur stora är er vinklarna? Precis, x plus 2x plus 5x är lika med 180 grader. Är ni med? Vad bra. Så har vi 8x är lika med 180 grader. Dividera med, Divider med 8. Vad blir det då? x är lika med 22,5. Okej. Okay. 22,5 grader, så den här är 22,5 grader. Den här då. 45 grader och den här då. 112. Okay. Frågor? Frågor? Inga frågor. Det är så lätt va? Okej. Okay. Nu ska vi titta på fyrkantig. Ndar efir kante. Dere o, b, c, dan D. Winkel so, o, plus winkel b, plus winkel c, plus winkel d. Ini for yesa, for monga, gerada rada. Tereundra sexti, Yang masih tak in uh, Jag sätter in en Linda, ser hon. Hoppas att hon kommer. Nej, inga problem. 360, varför det? Men det finns inga 90 där. Nej, vi har inga 90 grader där. Ja, men jag vet att ni vet ni, att det är, så, det är rätt, inga problem, men jag vill veta varför det är 360. Ja, men varför? Det finns två trianglar, jättebra. Det finns två trianglar. Okay. Det vet ni att det finns två trianglar och en triangel är 180. Och två gånger av den är ju 360. Alla fattar? Mm. Fem hörning. perfrinter surapdar. So Oke, okay. sebab so, dia ada dan har hormon ngegradar. 540, under Ya, bro, tri trianglar. So, 540 grader. Och sen man. Man ska dela i uli ka trenglar kom i hogat ni inte korsa okay nagra no, so Nifor for inte korsa diagonaler na okay inte korsa dege nay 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 dabli ingen okay Nikan kan inte yora sa har et fo. Tre, det kan ni inte göra. Så. Okay. Det skulle inte någonting korsa i, inne i figuren. Och det är bara så. De här heter diagonalerna. Ett, ett sätt är att ni ska inte ta upp uh, uh, pennan när ni gör det. Okej, okay. om vi pratar om sex då. Utan att jag ritar nu. 720, hur vet du det? Det finns 180 gånger 4 och det är 720, Bra, 720. Om jag skulle titta på vad ni har lärt er i, i uh, figur 1, 2, 3, 4 finns tre det är i, um, vad heter den då, mönster nu då i kapitel tre. Fyra Femhörning. Fem Och sen sexhörning. Och då säger jag att här är det 180, här är det 360, här är det 540, och här är 120. Och jag säger att vi har 50... Fem... Jag ska bara ta bort där. Jag säger att jag har tio då? Hur, hur många vinkelsumman på den. Hur vet man det? Okay. Om vi skulle här, titta här, 180 gånger 1, eller hur? 180 gånger 2. 180 gånger 3. 180 gånger 4. Det finns ju tre hörningar där. Men blev det ett? 180 gånger 1 minus 2. Fattar ni? Eller 3 minus 2? 3 minus 2. Fattar ni det? Därför att det är bara ett vi har här. 180 gånger 1, också den här. 3 minus 2 är ju 1. Alla fattar, okej? Okay. Här är det 180 gånger 4 minus 2, därför att vi har 4 där, minus 2 så blir det 2. Okej, okay. och sen har vi 180, 5 minus 2, därför att vi har 3 där, och vi har 5 där. 180, är 6 minus 2. Ja. Nej, det är minus två. Därför att vi har tre där. 180 gånger tre är samma sak som fem minus tre, vi har minus två. Fem minus två är ju tre. Så det måste vara här är det 180 gånger tio minus två. Och sen räknar man den, 180 multiplicerat med 8. har ni, 0 4 und, äh, 14 grader, 1440 grader. Och i allmänhet nu, det spelar ingen roll hur, vilken hörning som helst, hur många hörn finns det, så säger man att vinkelsumma är lika med 180 multiplicerat med 1 minus 2. Och n är det, hur många hörn har den? Alla fattar? Mm. Frågor hittills